så blir det bent du. Livet. Eller jag vet inte. Yes, jag kan det. Så det grint. Och det är som offensive. Vad det jag går snägt Louis. Ska vi då? Ja, jag vet inte. Halt om allt. Halt om allt. Okej, så börjar vi bara bänna. Ja, det ska ligga med armar. Jag tror den. Det ska ligga. Ja. Nej, det är tändra pärerna. Okay. Working. Börja. Oh my goodness. Page up. Hur var det nu? Oh shit, raktigt random guy nummer 3. Random guy nummer 3. No. Fuck. Hur är det som är? Han har ju rätt nu. Uh-oh. Oh. Link Mr. Atlo. Special delivery. Atlo. Det har så goda snär heter Hard and Worm. Double turn time. Bueno. Double turn? Seriöst? It's like Watch this. Okay. Nej! Oh nej. Jag är också överraskad över att du inte har fucking Soulman, Joe. Ja, det är Super Mario Custom. Fuck. Jag svär lite mechanics man nu. Alltså har du Super Mario, ja, eller? Nej, jag har bara haft en mast. Oj. Ja. Oh nej. Hello, Snake. Uh-oh. So I don't know. Yeah. I don't know what to do with you, but there. I'm gonna get you. I'm gonna get you. I'll get you. Ah! Okay. It is my custom sound back. Ja, Yes, sir. kusse för jag. Link. Var ska jag screw this? What? Oh my god. I did not think about that. Boom! Oh. Just you wait. Just you wait. Yes, sir. Just you wait. Watch this. Hello. Tatt vi det. Tatt vi. Yes, Kvar det så som oj. Jag dricker positioner. Yes. You're going down. Oh, you're down. watch this. Ow, slack you there, boy. Flyvde. Akkurat släkt fick vi. No. We got that. Oh. Y'all crazy. Yo, crazy. Han har så sugar. Sir. Get on up. Det är kanske så här. Get on up. Get on up. Jag har bara ut vann, jag visst. Och jag suckar. Ja, det var det bäst. Gotcha. Link. Special delivery. Nu är det 100. Christ, vad kan där? Yes. Konta, kurta. Det är en döda. Esbern. Dota. Jag ser det lätta. Fatality. Jag just förklarar det tap, okay? Let it be. Ja, One thing to do.
Uh-oh. No, Nah, you just bad. Jag vet inte. Oh. Liv. Kjell bara Levi. De går köra Levi. Jag vet inte. Han tog mig. I got you. I got you. No! Sabach, vad är det? Got you. Spatch. Det Oh dear. att det är... Åh, det täta finns ju därifrån där. Vad är det? Hæ? Is Nej, it- jag känner just skrövna det. Seriös? Yeah. Alltså, han är... Fuck, innan jag ser metafata. Och det här är Facebook bara just nu, okej. Det kör. Da-da! Revenge. The results are obvious. Nej, jag ska bara få en gång kassa så. Watch this. Alltså, jag har chans nu. Chans nu är donkey. No. Special delivery. Jag måste lära dig fysisk i spelen. Ja, jag finns inte... Jag har inte vet jag overkill, men... Att det nu. I see. Alltså, det är på det där vi har... det är overkill. No, I'm brony. Rätter. I'm brownie. Sorry. Oh no. Love and tolerate. No. Jag dräpt mig själv, va? Oj, naxa. Ugly tänkte. That's inte för. Okej, jag ska klara dräpa TV. Kvörjan. Här så det kan möjliga gräsfärg, you know. Watch this. Well, Nej, nej. Okej. dude, jag är äcklig. I'm dead. Yeah. Jag vill lämna det till vattnet. Nej. Jag gör just det. Nej, jag kör. Jag åkte inte. Ifrån du. Ja, vi är bra match. Så börjar en hålbana. Inte när... Jo, ganska bra. Det är så lite att börja nu. Vi bråkar en större. På händan. Ja. Spela spellunch. Eller du har ju också bättre... Ja, alltså må det vara lägg med det placera. Jag tror inte som bara var... Ja. Vanligt. Jag kan börja till mig till något hässen. Det är skoj. Please wait. Working on it. Ja. Här börjar jag nu om bara. Ja. Så working i boja. Och vi börjar. Ja. Och börjar. Och vi börjar.